Det har varit jättekonstigt vatten här igår. Det var alldeles gulbrun. Nej. Det här är ju akuten. Jag måste, folk kanske förgiftas. Mm. Vänta att jag är med hitta någon kod där. Där. Varsågod här. Ja, jag sa inte vem jag ska prata med nu då. Oj, folk är så inkompetenta. Ja, hej, hej. Hej. Jo, jag heter Ditterhed. Vad heter du, sa du? Du har ringt till honom. Kommer vi via jour. Jag heter Karmerud. Karmerud. Mm. Är det efternamnet, ja. Mm. Ja. Vad bra. Det är så här att... jag undrar apropå vattnet i Jordbro. Det har blivit... jättekonstig färg på det. Mm. Kan du sånt? Eller vem ansvarar för det? Alltså, vattnet i kommunen, ja, det är vi vår vattenavdelning som ansvarar för det naturligtvis. Och vi fick in rapporterat att det var brunt vatten igår i höghus i Jordbro. Bor du där möjligtvis? Ja. Vad sa du? Jag hörde dåligt. Vad sa du? Fick ni fler klagomål? Vi fick in klagomål på brunt vatten i höghusen i Jordbro på Södra Jordvägen 31, 33 och det finns ju fler 27. Och jag ringer från 25-an, ja. Mm. Ja, och vi var ute och spolade rent i vårat vattenhet ute och där var det schysst. Så att jag vet inte vad som har hänt för att ni ska få... att ni fick brunt vatten i huset faktiskt. Nej. Nej. Men själva systemet, hur det är sammankopplat. Jag vet att Coca-Cola får också det här vattnet från Mälaren. Ja. Eller hur? Ja. Ja. Vi hade alltså inte, vi har inget problem med vår vattenförsörjning på det sättet. Utan det som troligtvis kan ha hänt, det är att det har blivit någon omrörning i samband. De bygger mycket på Morenvägen där. Just det. Ja, och har det blivit någon omrörning i VA-nätet om de har gjort någon stängning eller någonting i samband med bygget där. Så kan det bli så att man får brunt vatten. Ja, just det. När de... bruna finns, ledningarna skakas om så att säga. På grund av att man startar om, eller? Ja, men det kanske ändrar riktning på vattnet eller de kan ha gjort en hastig avstängning så det har blivit tryckstött i vattnet. För det där bruna finns i vattenledningarna jämt. Mm. Okej. Okay. Alltså, man ser det inte utan det ligger kvar om man säger så. Ja. Det finns ju kvar. Så det är inget farligt. Absolut inte. Men det upplevs ju inte så trevligt. Okej. Okay. Det verkade vara... Gulgrönt verkade det vara. Alltså gulgrönt. Kan man lämna det där vattnet för prov till er? Ja, vi tar ju inte något vattenprov så själva utan vi får ju skicka iväg. Nej, men det är klart. Men jag menar, ni måste ju kosta på er dessa. Det är ju inte vi som ska betala för de proverna menar jag. Nej, men det är ju, ni har ju eran fastighetsvärd. Haninge bostäder va? Just det, men det ingår ju i Haninge kommun. Men det är de som får ta kontakt med oss. Ja. Haninge bostäder. Och du menar att vi måste klaga till dem? Ja, Så vi ska lämna vatten? Vi har ju alltså inte problem på något annat ställe än just de husen. Och... det har ju kommit in, det där bruna har ju kommit in i de här husen och nu bygger det då på att varje fastighetsägare i de här spolar ur sina kranar så ska det då försvinna där. Det kanske kan ta lite. Mm.
Och, men, vi kan inte spola ut i vårt nät för att få rent ert hus. Det är det som är problemet. Ja, ja. Sen vill jag fråga dig apropå, kan det inte vara så att Coca-Cola släpper någonting in i någon gemensam... Är de här rören sammankopplade på något sätt med Coca-Cola? Nej, alltså den tanken du har där är omöjlig. Ja, de typ kanske har några rengöringar där och det kommer in hit eller sådana saker. Nej, det går inte. Du känner till de där nätverken där? Ja. Nej, det är helt... Nej, det fungerar inte. Det skulle aldrig hända så. Mm-hmm. För när de byggde när de byggde de där Mälarens tjocka plast rör, då gick de ju under rudan där, eller hur? Ja, men den ledningen, den har inte med det här att göra. De gick ju ända till Jordbro. Men det är två skilda ledningar. Är det inte det vattnet vi har? Inte från den ledningen, nej. Jaha. Finns det ytterligare ledning? Ja, det finns flera ledningar, svarar jag. Är den här äldre än den som de byggde några år sedan? Alltså, ni får ifrån det gamla systemet. Vi får från en gammal ledning, men också från Mälaren, eller? Mm. Ja, det är Mälarvatten har vi allihop då. Men finns det någon annan vatten som man för säkerhets skull kan ta någon annanstans ibland när det blir så här? Nej. Det finns inte? Nej. Det finns inte. Men vad ska ni göra ifall det blir ju... det är ju utlyst att det är krigsberedskap nu. Och vad är plan B? Alltså de detaljerna jobbar ju andra människor med oss, så att det är ingenting som jag går in på här. Och vad heter den människan? Vad heter den människan? Ja, då får du prata med våran VA-chef i sådana fall. Och vad heter han? Ja, det är kvinna. Hon heter... ett ögonblick. Tackar. Lise Langstedt heter hon. Lise? Langstedt. Langstedt. Langsett? Ja. Och hon är chef på vad? Hon är chef på VA. Vad är VA? Vad är VA för någonting? Vatten och avlopp. Vatten och avlopp. Okej. Okay. I Haninge typ, ja? Ja. Okej, okay, men det här borde ju du kunna svara på. Det här är ju, alla ska ju veta vad finns plan B för vattenförsörjning vid krigstid. De kan ju slänga atombom. Ja, jag säger det att det är Mälarvatten ni får då. Det, men ifall el blir skadad så kommer ju inte de här att funka, eller hur? Det har jag inte sagt. Eller hur är det? Hur funkar det? Kommer vattnet fortfarande att rinna ifall det blir stopp på elsystemet? Ja, så det här är detaljer som jag inte... Jag är inte rätt person att diskutera med dig om det, ska jag säga. Så mycket kan jag säga. Mm. Men det här är en större process som är kommunal i krisberedskaper och sånt. Och det är en helt annan sak. Nej, det är inte det. För våran sida, vi har ju våra skyldigheter naturligtvis som kommun och se till så kommuninvånarna får vatten. Så är det, ja. Men i varje fall, Karmerud, var det bra ifall ni tog reda på de här svaren som jag har ställt till er. För det här är ju som sagt
staten utlyste krisberedskap. Och ni ska ha de svaren när folk ringer nu. För när det är elavbrott, då kommer vi inte kunna ringa er. Nämligen. Ja, nej, men om jag säger så här. Det finns ju beredskap för allt det här. Så det är ju ingenting som man behöver vara orolig för egentligen. Där har ni fel. Där har ni fel. Var än jag har ringt, ingen vet svaren. Var än jag ringer, ingen vet svaren. Ja, men alltså, och det löjligaste är det här civilförsvarsföreningen i Haninge som alla hänvisar till. De är helt löjliga. De börjar prata om, oj, men försök bereda sig för 72 timmar. Och sen frågar vi, men har kommunen några avtal med varulager? Nej, det finns inte längre. Har kommunen några varulager överhuvudtaget? Nej, det finns inte. Så det kommer inte finnas någon hjälp. Det är lögn. Ja, men alltså, nu kommer det in på ett sidospår som jag inte liksom jobbar med överhuvudtaget. Ja, men så kan du inte heller svara. Du får ju lön. Du får ju lön på kommunen. Du måste kunna sånt. Det måste du kunna. Så kan du inte svara. Och det är viktiga saker, vatten och mat. Och du jobbar med vatten. Du måste kunna sånt. Ja, men måste jag svara på, för det är inte min sak. Det kan du inte säga. Du är anställd av oss, av kommunen. Du måste kunna sånt också. Om ni inte engagerar er på ett helhetsperspektiv, då kommer det gå jätteilla. Och det här är inte ens helhetsperspektiv. Det får stå för dig. Jag tycker du ska ringa till vår VA-chef. Absolut. Och som om jag hade ingenting att göra. Men du får ju betalt för det här. Det är du som ska ringa och ta reda på svaren. För du måste svara till alla det här. Så är det. Men ha en härlig vecka. Hej hej. Hej hej.